Då ska vi se om vi kan hålla tungan rätt i mun och utveckla det här på ett korrekt sätt. Vi börjar med att skriva om. Jag får, oj, nu blev det något konstigt här. Vi ska byta penna till den där. Vi får då att vi får x plus h parentes x plus h inom parentes i kvadrat minus parentes x minus h. Sen får vi x minus h i kvadrat. Så där. Så då är det bara att sätta igång och utveckla de här två binomen här till att börja med. Så vi får x plus h parentes x kvadrat plus 2xh plus h kvadrat blir första utvecklingen. Minus, och så får vi x minus h. Och andra blir då x kvadrat minus 2xh plus h i kvadrat. Sådär. Då har vi gjort den utvecklingen och sedan gör vi parentesmultiplikationen. Och då ska vi se vad som händer. Jag får följande. Jag får x upphöjt till 3 plus 2 stycken x2h plus xh2. Du har tagit den gånger den och den gånger den. Nu tar jag h gånger x i kvadrat där, så får jag plus x kvadrat h. Sen tar jag den gånger den, då får jag då 2xh kvadrat där. Och så får jag då h gånger h kvadrat som blir h upphöjt till 3. Minustecknet före parentesen här gör att jag låter minustecknet stå kvar. Och så sen så gör jag den här parentesmultiplikationen. Så då får jag följande. Jag får x upphöjt till 3 minus 2x2h plus x h2. Sen har vi då minus. Nu ska vi se så att jag inte gör fel här då. Jag får minus h gånger den. Det blir minus x kvadrat h där. Sen blir det plus 2xh kvadrat minus h upphöjt till 3. Jag ska bara ta och titta igenom så att jag har alla tecken här rätt, så att jag inte gör något galet. Här är det bara plustecken. Yes. Och där får vi den och så får vi den och så har vi den och så har jag den, den och den. Så här långt så verkar det helt okej. Okay. Så då tar jag och förenklar lite grann här då. Jag har x upphöjt till 3 där. Och jag har två stycken x kvadrat h där. Och en till x kvadrat h där. Så jag har plus 3 stycken x kvadrat h. Sådär. Sedan har vi xh kvadrat. Två stycken xh kvadrat. Så de där två blir 3 stycken xh kvadrat. Sen har vi plus h upphöjt till 3 där. Sen har vi ett minustecken, så blir det minus x3 plus 2x2h minus xh2 plus x2h minus 2xh2 plus h upphöjt till 3. Jag byter alla tecken så där. Så, och så ska vi se om vi kan fortsätta och förenkla på något sätt. Jag har x upphöjt till 3 där och minus x upphöjt till 3 där. De tar ut varandra. Sen har jag 3 stycken x2h. Och så sen har jag 2 stycken x2h där. Så totalt har jag 5 stycken. Och så sen har jag en till, så jag får 6 stycken x2h där. Sen så har jag xh kvadrat, 3 stycken, och så sen ska jag dra bort en xh kvadrat, då har jag 2 kvar. Och så ska jag dra bort 2 stycken till, då har jag inga kvar, så det blir ingenting här att skriva. Sen har jag h upphöjt till 3 och h upphöjt till 3, så det blir plus 2 stycken h upphöjt till 3. Och där har jag förenklingen av B-uppgiften. Den tar lite längre tid än vad A-uppgiften gör.